Ska vi gå ut som inte råkar döda varandra? Då får döda du varandra. Ringa till story. Men hallå, är det inte något vapen här? Vänta. Är det inte något vapen här som använder de skotten som vi hittar? Kolla. Men dra med mina... Vad gör den nu? Jo. Jag ser dem längre. Precis. RPK. Jag säger det. Har vapnet de skotten och magnets åt mig, då kan du gå och sälja dem. Nu är skit växer. Öppnar du den till mig eller? Snäll pojke. Där, varsågod. Ska jag kolla din puls på dig? Du äter ju! Kan jag, kan fida dig så till. Men jag behöver vatten. Du har abody. Du har strong puls. Vill du ha vatten då? Kom. Vänta så, mata mig, mata mig. Mata mig. Vad gör du? Vi behöver ju detta sten, jag är full ju. Det kan vi sticka. Han är nog på ljuset, eller så har han ryd. Ja. Fajerna! Eller? Nej. Det var en fågel. Det var en fågelskam, eller? Den gjorde sitt jobb. Den gjorde sitt jobb. Jävla tält. Åh, jävla, hitta vapen. Vänta, de har ett passcode. Hallå, de har ett stort tält här med en passcode. Nej, de har en pass. Nej. Det är bara en glugg mellan träden. Vi kommer inte, kom hit. Tror jag, eller vad? Kom inte. Aha. Du sparar det. Hoppa den här. Åh, oh, what the fuck, jag dog direkt. Det var du. Det var du som sprang. Jag sköt. Jag hänger på. Hey, friendly man. Friendly man. Han har inte. I'm friendly man, I don't have anything on me. Please don't shoot me! Hey man! Ja, du har vet. Ah, fuck, de bara slaktar mig. What? You lower frame. Jag ska råka banka skiten här. Ska inte du stanna ute kanske? Eller? Fuck you. Varför kan jag inte bygga gaten? Har du wrench eller? Nej. Jag kunde bara kolla videon ordentligt så hade jag sett det. Jag har screwdriver, tror du det kan funka? Alltså... Vi har wrench, men vi ska ha pliers. Fan är pliers? Nej, det har inget att dismantla mig in där heller. Vi sitter fast. Jag låste in dig och vår vapen! Och vi kommer inte in! Jag kommer inte ut och vi kommer inte ut. Det där var fan nära då. Där är det, vilket fall. Där, du har ju. Vi är inte döda. Jaha, hur långt har ni kommit? Nej, vi höll på att släppa ett siffra. Dismantle. Pliersen. Bill Gate. Bill Gates. Så. Är det klar? Gate. Open. Open. Nej! Fäll och håll. Åh, kolla! Kolla! Du blir skadad. Ja, vänta, man kan lägga över bang där ju. Det är någon som springer, det är två folk här vid oss. Det är två folk här vid oss, helt fullgerade. Fullgerade. Bara lägg dig ner, bara lägg dig ner. Jag vill döda dem. Nej, bara lägg dig ner. Jag vill döda dem. Men smyg, alltså smyg. Han var där, de väntade. Var dog du? Oh fucking hell! Oh my god, det skett nu. Gömde de sig. Fuck me, vad jag gömde de sig? Ja! Oh my fuck, jag sket ner mig! Fy fan! Ja, då ser ni där. Eller var den, det var kanske den jag menade. Ja, det var nog. Fast det här är för nära fan. Det är de där inne, de där inne! Ja. Som håller på att bygga, Varför är det att bli one-shotad? Jag fattar. Jag dör den! Ja, han kanske är själv där inne. Jag tror det alltså. Försök döda honom, spring inte iväg nu.
Han är själv där inne tror jag. Han är död, han är död. Också en vit mouse. Det är ju detta lätt kan vara Kevin verkligen. Ja, eller hur? Han är en tjej. Vem är det ska hugga? Inte mig! He's gonna shank you, man. Ja, Luda, min vän. Kom hit, Luda. Fuck you. Ska vi sticka honom till Stari? Lägg till mig som vän, din fucking idiot. Jo, men någon har stek. Fan är det? Det ser ut som en hammare. Fire! Jag borde... Jag kommer att hjälpa själv! Du kommer ju... Fire! Aj! Jo, men någon har stek. Hur gör man? Du stoppar den bara rakt över. Varför blev inte jag varm? Kanske jag tycker att det är kallt här nu. Så, när det jävlar börjar bli varmt. Fan, inte kommer till. Vad är pinnen nu någonstans? Uppe i din röv. Hallå! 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 Hej! Hej Kevin! Mitt under steg. Ja, jag vill ha. Alltså, våga käka den. Ja, det ska hända. Men... Inget kan hända. Om du dör, Luda, vad gör det? Vill du ha resten? Ja, jag kan ta resten. Är det mättande? Jag där är det, där är det, där är det. Det är... Luda. Fuck you! Jag vet inte det kan jag nästan dricka. Jag gör då. Vill du på samtidigt? Fuck en idiot. Jag hakar just också best på. Så kan de få en triple kill om de vill. Kolla här. Får skjuta en och träffar alla. Kommer med sån SA-58 som... Pop, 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 pop. Ja, det är fan en annan här. Bakom dig. Jag kommer ut. Nej! Nej! Vimmer. Nej! Jag har skjutit den! Nej, han dödar mig! Är den jätteskalad? Helvete, vad har jag skjutit honom? Bara döda. Ta mitt vapen bara och mina grejer. Nej, men vi kan ju springa dit. Ja, du svinstod ni alla tre? Nej, skojar ja du. Jag spanar vid elektro. Vill du byta? Är det Barzino? Ja, ska man springa då? Noveless. Nej. Jag vill inte ta den här fighten nu. Det är honom, här. Åh, helvete vad jag fick ont i örat. Träffade inte honom. Tack, tack. Det var mot mig, tror jag. Jag tror också. Nej, han fortsätter att springa härifrån. What the fuck? Vill du skjuta? Nej, när jag siktar. Är det du? Ja, det är jag som skjuter. Han skjuter mot mig, eller? Alltså jag ser ingenting, men jag jagar honom. Det där är så dumt alltså. Jag tar bort honom. Åh, jag sprang in i honom. Han är en fucking buske, jag ser inte honom. Han sitter en snubbe. Jag ser inte dem. Jag är död. Fuck, jag ser dem nu. Jag träffar två skott, det är dags att dö. Två kroppar, tre kroppar, han dog. Larmsystem med rök och djur och skit. Men de lyckades typ ta lite små grejer. Ah, där är två andra på dig. Ah, jag kollar precis dit! Nej, jag spanar om! Nej, jag skojar, jag är på samma ställe. Ah, du skymde skiten här. Nej. Kolla, klicka tab. Sen du ser de hotkeysen där nere. Upp, de springer. Shh, shh. Det är de här. Panga! Fan, vi behöver ta oss härifrån eller? Fan, han har en kompis. Han har antagligen en kompis. Ska vi inte loot han? Jo, men han tar en kompis. Chilla. Tog hans vapen. Gud. Ja. Nej, kom, akta, inte i mitt träd. Det kommer en zombie. Måste höra dem. Ta upp din kniv. Dörrar han? Nej, han är på det. Aj! Du kan inte bara säga sådär. Nej, jag ser någon tror jag. Alltså jag vet inte, bara lootar någon.
Ah!